räcka säkert. Ja. Hallå, där kommer man då. Ja. Är det klart. Gör du 25 eller mindre? Nej, jag kör den så köper jag dig. Ja, där är det riggar, ja. Ja, jag har riggat. Fick du dra skott ner och sånt? Ja, det är så gott som jag har fortfarande. Ja. Detta är källenkost.